Det blev ingen seger i genrepet inför den allsvenska premiären. Tankar, funderingar efter 3-1 förlust på Friends? Oerhört besviken såklart. Jag fick inte det att stämma alls, skulle jag säga. Helsingborg var bättre än oss. Så vi har lite att gå igenom. Det som är bra, att vi har 8 dagar kvar på oss. Sen vet jag att det är många som kräver att allting ska vara 100 redan nu, men det är så ibland. Man får vända det här. Det är nu man ska visa sig stark. Vad säger du om situationerna som leder till deras mål? Ja, jag kommer inte ihåg alla mål. Men det är ju, vi tillåter dem göra en mot en. Andra boll i straffområde. Och vi måste vara lite mer rejälare, så är det. Och fler som måste ta tag i den här, säger man, ledarrollen. Man måste ha fler karaktärer där ute. Och det är så det är. Tillbaka, känslan? Det är jätteskönt. Det är jätteviktigt för mig att få en match nu precis innan. Och så får vi se hur Rickard resonerar sen när det är dags. Men jag känner mig bra. Såklart inte jätteenkelt att göra sin första liksom helt riktiga match på så här många dagar på ett gräs som är ganska svårbehandlat. Mycket studs och så. Sen så är det ju så för alla, men kanske lite svårt för mig nu i början. Men så det var jätteviktigt att jag fick den här matchen. En position som kanske inte är din, den är inte skräddarsydd för dig kanske? Nej, det också. Jag har kört på den positionen i några dagar bara. Så att man är väl inte 100%, men jag gjorde mig, jag är min bästa. Och ja, sen går det som det går liksom. Jag behöver de här matcherna. Och det är oavsett positionen man ser. Får jag bara spela så vet jag att jag hanterar min rätta position sen. 8 dagar kvar till premiären. Kommer du vara redo? Jag är redo. Vad kan vi förvänta oss inför Dalkull-matchen då? Vad är det som kommer att gälla nu? Då kommer vi gå ihop som en grupp. Få med oss publiken. Skapa chanser. Vara tajta defensivt. Sen kommer du få se jävla kriga hjärta.